Okej, så dagens ämne tycker jag är väldigt, väldigt viktigt för oss YouTubers och kreatörer, och det är det okej att ta en paus? Väldigt enkelt fråga, men är det ett enkelt svar? Det ska vi ta reda på. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Om du är ny här, glöm inte att hashtag nyprenumerant så jag kan välkomna dig ordentligt. Lite kort om mig själv, jag jobbar som konsult, det hjälper små och stora företag att utvecklas och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring. Okej, vi sätter igång. Så dagens ämne handlar om det här med att kunna ta en paus från YouTube. Och jag tror att väldigt många av er kan faktiskt relatera till det här. Ni har säkert ångest ibland för att ni inte har släppt en video på ett tag, eller ni vill ta en paus men ni vågar inte för ni tänker att ni kommer förlora en massa visningar och prenumeranter, folk kommer bli besvikna och så vidare. Jag förstår den här känslan för jag upplever det själv. Det finns väldigt många gånger som jag håller på med YouTube som jag faktiskt behöver ta en paus. Jag kan känna det att nej, nu räcker det. Jag behöver lite tid för mig själv. Och så har jag ändå den här pressen på mig själv att nej, jag måste pusha på. Jag måste fortsätta med det här. Så jag vill berätta lite grann om min personliga erfarenhet av att ha tagit pauser från olika YouTube-kanaler, inklusive den här kanalen. Jag hade faktiskt en paus i ungefär 2 månader. Jag hade visserligen ett litet finurligt sätt att hantera det på, men jag ska gå in på det alldeles strax. Men för det som inte har tid att se hela videon så vill jag bara kortfattat ge budskapet att ja, det är okej att ta paus från YouTube-kanalen, och jag till och med uppmanar till att folk gör det så fort de faktiskt känner det. Men det finns väldigt många bra sätt att hantera det här med att ta pauser så att det funkar ihop med flödet från en YouTube-kanal. Så vi kommer gå in på det också i den här videon. Okej, så först och främst, jag tog en paus från den här kanalen den 13 oktober 2019, för jag hade vloggat dagligen i ett helt år. Jag är väldigt stolt över den bedriften, men det tog på krafterna, det var utmanande och jag skulle inte säga att jag var utbränd. Det var aldrig någon risk för att bli utbränd, för jag hade ett väldigt bra system. Vad jag gjorde var att jag batchfilmade. För er som inte förstår vad det innebär, det betyder bara att jag satt en hel dag och filmade en massa avsnitt på raken, och jag hade hela tiden ett slags marginal, så jag hade alltid 20 videor uppraddade och schemalagda, så jag behövde aldrig känna den här pressen och stressen att jag behöver producera och filma och så vidare. Jag hade väldigt gott om tid. Jag kände mig aldrig egentligen stressad. Men det var mycket jobb och det fanns stunder då jag kände att nu behöver jag ta en paus. Och ni inser inte det i och med att jag hade schemalagt dagligen, men jag tog faktiskt väldigt många pauser. Det fanns stunder då jag inte alls svarade på kommentarer, utan jag bara tog det riktigt lugnt för jag behövde komma ifrån. Vi är bara människor. Det finns en anledning varför vi har helger, varför vi har semestrar. Vi behöver ta pauser. Men det många människor inte inser med YouTubers, det är att YouTubers jobbar nästan dygnet runt. De tänker hela tiden. Det är lite grann som man är i skolan. Man tänker hela tiden på olika prov man har, olika tentor. Man pluggar på helger och så vidare. Man pluggar på kvällen. Det tar aldrig riktigt slut. Det som är skönt när man jobbar, det är att du kan lämna jobbet för dagen och inte behöva tänka på det mer. Men när du gör det, det är då du får problem med utbrändhet. Och jag har väldigt mycket erfarenhet av att vikariera för människor som har blivit utbrända på arbetsplatser. Det är då jag som konsult ofta kommer in för att ta över temporärt. Och det här med utbrändhet, det är inget skoj. Jag har sett folk som har blivit utbrända. Det ser ut som att de har blivit överkörda. Det är jättetråkigt att se, och man blir påverkad, riktigt påverkad av att ha blivit utbränd. Och det intressanta är att i mitt fall i alla fall, de flesta människor jag har sett som har blivit utbrända, det har inte varit att det har varit jobbiga chefer eller jobbiga arbetsplatser där man har bara piskat arbetstagare, utan det har oftast varit människor själva som har brunnit så mycket för sitt jobb att de har jobbat mycket på kvällar och helger, inte riktigt tagit en paus. De har i princip gjort sig själva utbrända. Och det är precis samma sak här nu på YouTube, att om du håller på och blir utbränd så kommer det vara på grund av dig själv och inte någonting annat. Det är inte YouTube som kräver att du ska ladda upp videor varje vecka eller varje dag eller vad det är du nu har planerat. Det är du själv. Du bestämmer allting. Du är din egen chef. Du bestämmer när du vill ta en paus och så vidare. Men det finns vissa aspekter, vissa effekter av det här med att ta en paus från YouTube. Det första är såklart att du får minskade visningar. Personligen, jag
tyckte inte det påverkade mig jättemycket, för de flesta av mina videor har en slags longevity vibe till det hela. Jag får ju såklart de flesta av mina visningar de första dagarna när jag släppt videor, men jag får faktiskt väldigt många visningar på väldigt gamla videor, just för att jag har sökoptimerat dem. Jag har gjort dem på ett sätt så att folk kan söka på mina videor så kan de hitta dem, och det har inte så mycket betydelse om jag släpper en video varje dag. Det viktigaste är att jag har över 400 videor på min kanal. Folk kan faktiskt söka på dem när som helst. Man kan säga lite grann att mina YouTube-videor är lite passiva i den meningen att de ger passiv inkomst för någonting jag har jobbat med förra året eller länge sedan. En annan aspekt med att ta en paus från YouTube är att vissa tittare, prenumeranter, kan bli besvikna och bestämma sig för att dumpa YouTubern. De kan avsluta prenumerationen och gå vidare. Men jag tror faktiskt, enligt min erfarenhet och vad jag har sett andra YouTubers göra, det är när de tar riktigt långa pauser, typ ett halvår, ett år, det är då folk börjar avprenumerera. Men om du tar en paus i typ en vecka, två veckor, en månad, två månader, om du har en bra relation och om du förklarar klart och tydligt, hey guys, I'm sorry, men jag tar en liten paus just nu, då kommer de förstå och de kommer inte klandra dig för att du tar en paus, för de vet hur mycket tid och energi du lägger ner på din kanal. Så jag tror personligen att om jag hade plötsligt bestämt mig för att ta en paus på en månad, jag tror faktiskt mina prenumeranter hade förstått. Det hade ni väl, va? Eller? Inte? Nej, okej. Jag skojar bara. Självklart hade ni accepterat det. Självklart. Positiv effekt. Och det här det är viktigt att komma ihåg, att det finns väldigt många positiva effekter av att ta en paus från YouTube. 1. Du vilar upp dig. Du minskar risken för utbrändhet. Du får mycket ny energi och idéer, inspiration. Det kommer bara flöda av idéer. Tro mig, när jag tog en paus i 2 månader från den här kanalen, jag fick så fruktansvärt mycket idéer för i år att det var helt galet. Och jag tror inte jag hade fått så bra idéer om jag inte hade tagit en paus. Så pauser kan vara väldigt bra av så många goda skäl. Denna tips hur du kan hantera det här med att du tar en paus, det är att om ni minns, jag satte ut en massa trailers. Jag satte ut en trailer efter en månad. Jag satte ut en trailer andra månaden. På det sättet höll jag intresset uppe. Har du en community tab så kan du fortfarande kommunicera med din publik. Till exempel, jag märkte att Chloe News är väldigt duktig på det här. När han var sjuk en längre tid så skrev han i community tabben. Då hade han ett sätt att kommunicera och hålla intresset öppet för kanalen. Och det tycker jag var väldigt bra gjort. För er som inte har community tabben, bygg gärna upp en publik på Instagram så att ni också kan kommunicera med era prenumeranter där. För att summera det här väldigt kortfattat, det är bra att ta pauser. Jag rekommenderar att ni tar pauser, att ni vågar ta pauser. Så länge ni har en tydlig dialog med era prenumeranter och förklarar varför ni tar en paus, då kommer de förlåta och förstå. Förresten, glöm det här ordet förlåta. Det finns ingenting att förlåta för. Du har rätt att ta en paus från din egen kanal. Det är din kanal. Du har definitivt rätt att göra det. Och det är väldigt många YouTubers, till exempel i USA, som har börjat med den här trenden att de inte släpper några videor i december. Det börjar bli lite av en tradition nu, sedan typ 3-4 år tillbaka. Det är väldigt många stora YouTubers som bara tar en paus i december månad. Och sen så har fler och fler börjat följa det exemplet. Och jag är faktiskt en av dem. Jag brukar inte släppa videor i december. Och hur kommer jag göra i år? Jag har inte riktigt bestämt mig, men jag lutar faktiskt åt att ta ledigt både november och december. För att på något sätt, man kan se det lite mer som ett planeringsarbete. Det är ungefär som på sommaren när alla barn har sommarlov. Lärarna jobbar faktiskt en del av sommarlovet där de lägger upp nya scheman och planering för nästa termin och så vidare. Det är lite så jag ser november och december månad. Det är ett sätt för mig att planera mitt upplägg för nästa år. Så jag tror att jag kommer i alla fall ta paus november, december. Men vi får se. Det kan hända att jag tar en paus i sommar också. Jag kanske till och med kommer göra det bara för att poängtera att det är okej att ta en paus. För det är det. Slutligen vill jag bara säga att jag tycker att du borde bestämma dig för nästa paus. När du tittar på den här videon, bestäm dig i huvudet, när kommer du ta en paus? Om du har en tanke att du aldrig kommer ta en paus, att du kommer bara pusha och pusha, kommer bli utbränd. Vi är bara människor, vi behöver vila, vi behöver jobba på ett sätt som funkar för oss. Om du känner att du kan hantera arbetsbördan för din kanal så är det fantastiskt. Men om du känner att du är hela tiden igång, kommer bränna ut dig själv. Det är det som är problemet med utbrändhet. Det brukar inte vara någon annan som bränner ut dig. Det brukar vara du själv som bränner ut dig själv. Så mitt tips är, var försiktiga. Det är tyvärr väldigt lätt på YouTube att bli utbränd. Jag har gjort flera videor om det här och jag kommer fortsätta tipsa om det här tills
min sista dag typ. Det är viktigt. Slutligen, hur mår jag? Jag mår faktiskt helt okej. Jag gillar att lägga upp en video i veckan. Men ett problem som jag har upptäckt är att jag har väldigt svårt att satsa hårt på min nya kanal Tom Skrillius för att jag fokuserar så mycket energi och tid på den här kanalen. Och det är inte bara någonting jag säger, det är tyvärr sant. Det här är min favoritkanal av alla mina kanaler och det är svårt att sluta med den här kanalen när jag egentligen vill fokusera på min nya kanal, men jag kan inte. Jag tycker om den här kanalen alldeles för mycket. Så att det kanske händer att jag tar en paus i sommar eller någonting bara för att kunna jobba lite grann på min nya kanal. Vi får se. Men jag kommer alltid att hålla er uppdaterade. Okej, det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om den här videon. Kommentera gärna nedan vad ni tycker och tänker kring det här ämnet med att ta en paus på YouTube. Och så ses vi förhoppningsvis i nästa video. På återseende.